Lasa kan du komma lite, jag får jaktet en åkersklippare. Självgående som är. Den är självgående. Perfekt, jag klipper den nu. Ja, då kör vi hem maskinen, tankar och klarar till dig. Ah, det fixar jag själv detta. Jaha, ja. Lasse! Du snackar monterat, hoppleverat och skickat och klart. Ja. Jag tar den. Ratten är här. Så det punkar vänster bak, men...